Ner, upp. Hier. Tacka. Ja, det är bra. 2,5 kilo. Ja. Vad fan lägger du då? Tacka då. Kom fram till nästa. Ja. Tackar. Vamos a ver acá. Vamos a Ja, så. Wow. Kom aan. Acá. Vad vant det? Men nu har du tagit tvåfälta livförsiktighet sida. Det är lätt va? Vant detta? Nej, vänta! Ja.